Nej, men god dag! Jag tycker att det har blivit dags att eh, lämna hemmets lugna vrå och flytta in på den läskiga webbservern. Vi har än så länge en massa HTML och css-filer och eh, vi ska flytta helt enkelt till vårt webbhotell och eh, väl där så ska vi kunna nyttja lite wordpress-saker. Det första vi ska göra är att flytta över till vårt webbhotell. För att göra det där så behöver vi starta igång CyberDuck. Som är programmet som vi ska använda oss av för att göra allt det här. Vi har ju en plats på webbhotellet. och Webbhotellet är i vanlig ordning webbkursservern. Så vi tar väl och loggar in på webbkursservern. Så där. vi tar oss till mappen där jag har mina grejer. Wp Content Themes. Så. Här befinner jag mig nu i mappen WP Content Themes på den sajt som jag vill göra nu. Så i den mappen så vill jag då skapa mig ett nytt tema. Jag högerklickar och säger skapa mapp och nu får jag då ge namnet på mappen jag vill skapa. CMS-... Coffee heter ju vårt tema. CMS Coffee heter temat och det är det tema som vi ska sätta igång att göra nu. Vi har ju gjort en hel del saker med vårt tema redan tidigare. Och de sakerna kommer vi att behöva. Så hela CSS-mappen exempelvis laddar vi upp. Vi laddar också upp stilmallen som vi har. Utöver det så behöver vi skapa lite filer för att det här ska bli ett riktigt tema. Vi sätter igång och gör oss filen som vi kallar för index.pop. Vi kommer att behöva en fil som heter functions.pop Vidare så har vi våra stilmallar som vi inte ska glömma av. Sidebar-left.pop jag kopiera lite grann det där namnet. Vi behöver nämligen även en fil som vi kallar för Sidebar Right. Som då ska innehålla den stilmalsgrejen som vi har på högersidan. Vi vill ha en fil som heter header.php. Och chockerande nog behöver vi även en footer.php. Nu ska vi se om vi har de viktigaste filerna som vi kommer att behöva. Vi kommer att ha en index, det den som kommer att innehålla själva contenten. Vi har headern som innehåller headersaker. Vi har en footer som innehåller footergrejerna. Vi kommer att ha sidebars till vänster och till höger. Eh, vidare så kommer vi att behöva functions.php lite senare för att definiera upp eh, widget-ytor som vi kommer att ha. I vår stilmals-mapp ligger alla vanliga stilmalsgrejer. De kommer vi nog att behöva, skulle jag gissa, på om en liten stund. Vi har nu flyttat till webbservern. Så det jag gör nu är att jag tar och stänger ner alla lokala filer vi har. Allihopa ryker. Den där filen däremot vill jag ha kvar i den vi ska jobba med. Hoppar tillbaka till CyberDuck och väljer alla filer som ligger där i. Så alla filer tar vi och väljer och trycker på redigera knappen. Det vi ska göra nu är nämligen det att vi ska flytta saker som finns i våran indexhtml fil och vi ska flytta den informationen till den platsen på Wordpress temat där de ska lägga. Vi kommer att placera alla grejer på rätt ställe i Wordpress mapparna så att säga. Så vi tar och säger hej då till den foldern som vi har där i. Eh, genom att säga Vad har vi den? Close folder för den foldern kommer vi inte att behöva. Stängde alla filer nu också. Det var ju inte tanken. Tar och markerar våra filer och öppnar dem återigen. Kommer även att behöva öppna våran HTML-fil eftersom det är den som vi ska kopiera allting ifrån. Så där har vi HTML-filen. Okej, vi börjar från början. I HTML-filen så vill jag klippa ut en del saker och lägga i head. Eller header.php. Jag markerar saker och ting som jag har i min fil ända ner till där headern slutar. Så från start ända ner till där headern slutar. Ctrl-X på det där för att klippa ut det. Ta mig till filen header.php och pastea in det där. Så nu har vi saker och ting i header.php så jag sparar den filen. Okej okay, nästa steg. Vi kan väl ta och ta slutet. Från nedifrån till där foten börjar. Det där tar jag och klipper ut. Tar mig till foter-POP och pastar in det där. Spara den filen. Jag skulle kunna stänga filen här också för att göra det lite lättare att hålla ordning på saker och ting. Vad har vi kvar i den här filen? Jo, ganska mycket grejer. Alla sakerna som är kvar i den här filen är ju de sakerna som vi vill ha i vår, vår index-POP. Så vi tar och markerar allt som är kvar. Klipper ut det där och ctrl in det i index-POP. Nu har vi placerat alla grejer som finns i respektive fil på rätt ställe. Vi har en Sidebar här. Den kan vi låta vara kvar men den kommer att flyttas ut. Vidare så har vi en Sidebar på andra sidan. Den kommer vi också flytta ut. Om vi nu tar och tittar på vår webbserver. Förlåt, jag har glömt en grej. Vi har glömt vår stilmall. Stilmallen ska vi ju helst inte glömma av så vi tar och tar oss till vår utforskare igen och öppnar stilmallen. Stilmallen ser ganska bra ut men det är en liten grej som vi ska ändra och det är nämligen det att få det att verkligen på riktigt vara ett Wordpress-tema. För att göra det så behöver vi definiera upp ett theme name, CMS Coffee verkar vara namnet för dagen. Jag vill definiera upp en author. Och author är jag. Om jag kan stava till mitt namn å andra sidan. En helt annan fråga. Och jag vill ha en liten description på det här. Och description skulle kunna vara handkodat tema som används i kursen om Wordpress. Exempelvis. Någon form utav som där behövs i alla fall. Så där. Nu har vi en Theme name, vi har en author and description. Vi har en himla massa import urlar och jag tror att det här kan funka. Vi hoppar till webbläsaren. Och väl i webbläsaren så tar vi och ser, så här ser sidan ut just nu. Det ska vi ändra på så vi trycker på dashboarden på Themes-knappen. Vi ser nu att vi har ett nytt, relativt nytt tema som heter CMS Coffee. Vi tar och aktiverar det där temat. Strålande! Nu tar vi och visitar sajten. Så här ser vår sajt ut just nu. Det där ser lite märkligt ut, så vi undrar varför. Högerklickar och säger visa sidkälla. Vi drar uppenbarligen in Div carousel och sedan slutar vi där. Någonting är lite tokigt. Vi tycks inte få in vare sig hedrar eller sidebars. Det där tar vi och löser. Vi hoppar till vår index.php-fil. För att den här index filen ska hämta in header så måste vi naturligtvis be den göra det. Med hjälp av POP, start och slut på POP så säger vi GET header. GET header är en funktion som kommer att hämta in en fil. Den kommer att leta efter en fil som heter header.php och om den filen finns så kommer den helt sonika att hämta in den. På samma sätt så kan vi kopiera den här raden. Därför att efter filen är slut så vill vi säga Get footer. Get footer kommer att hämta in den foten som vi har. På samma sätt skulle vi kunna flytta ut hela grejen med Sidebar right och lägga i en egen fil. Jag kan väl göra det men vi börjar uppifrån. Vi börjar med Sidebar left. Vi klipper ut den där. Klipper ut den, tar oss till sidebar left och pastar in den så länge. Sparar den filen. Och tillbaka till IndexPHP säger vi eh, PHP. Och det vi vill göra är Get Sidebar. Och Sidebaren som vi vill hämta in heter Left. Eftersom vi har döpt Sidebaren så bra. Vi töpte Sidebaren genom att säga att den hette just Sidebar-Left. Så behöver vi bara använda ordet Get Sidebar och sedan ange det här Left-ordet. På samma sätt så vill vi göra samma sak med vår Sidebar Right. Så där vill vi hämta in Sidebaren. Jag klipper ut texten som vi har. Sparar den här filen och tar mig till Sidebar Right. Och pastar in det. Om allting är rätt och riktigt nu så kommer våran index-POP-fil att hämta in våran header. Sen kommer den att hämta in left-sidebaren. Den kommer att hämta in... Där ska det stå right såklart. Vi hämtar in den högra sidbaren Och vi hämtar in foten. Så... Dags att prova hur det ser ut nu. Mycket bättre. Vi hämtar in logotypen, vi hämtar in vår länklista. Här har vi headerbilden och så vidare. Eh, som vi ser så har den inte hämtat in vår stilmall. Det där behöver vi lösa. I vår POP så har vi nu en länk till Style.css det där funkar inte riktigt. När vi är i Wordpress Det finns ett annat sätt som vi använder oss av. Så återigen så ber vi POP om att göra det där. Vi startar igång POP och ber POP att skriva ut Get Style Sheet Directory URI. Sådär! Get Style Sheet Directory URI kommer att hämta hem och ladda in den stilmall som vi har. Om vi nu tittar på sidan, Reload, så ser vi att stilmallen har laddats in och saker och ting ser sjukt mycket bättre ut. Menyn som vi hade här uppe funkar inte. Som ni vet så ska det finnas en meny där uppe som jag kan ankomma åt Wordpress dashboard och sånt där i. För att komma åt den menyn så fanns det en liten sak som vi behövde göra. Nämligen före vi anger att vi vill sluta våran head så är det en POP-fråga som vi behöver köra och den heter wp-head. Wp-head kommer att göra som så att den Berättar helt enkelt för POP att nu slutar helt sonika head på det här. På samma sätt i Foter POP. Foter POP har vi inte öppen, den får vi öppna. Klick, klick, klick. I Foter POP. Där har vi fotor. Redigera foten. I FotoPOP ligger i dagsläget de här sakerna. Vi kan väl indentera det här så att det blir lite vackert. Före vi säger body så behöver vi här också berätta för POP att nu slutar liksom sidan. Så vi säger WP footer för att säga till Wordpress att nu slutar våran sida. Vi hoppar tillbaka till Wordpress och reloadar och ser mycket riktigt att nu har vi fått tillbaka våran meny som vi kan ta oss till dashboarden och så vidare med. Det vi gjorde var att vi flyttade vi är helt enkelt över all vår kod ifrån en index html-fil och så tog vi delarna i den här index html-filen och splittade upp den och placerade delen av index html i header. .php. Foto-delarna splittade vi ut och la i futter, p. &P. Eh, vi tog resten av content och la i den delen och så vidare. Så på det här sättet så kan vi då ta en vanlig HTML-fil, splitta upp den i några välvalda filer och låta det utgöra Wordpress-temat. Det finns en del kvar att göra, det tar vi snart. Hej på svejs!